För drygt ett år sedan förlorade Patrik Ekwall sin hustru Hanna i bröstcancer. Ikväll sänds dokumentären Livet efter dig, där vi får följa Patrik och hans dotter Tindra i vardagen utan Hanna. Jag träffade Patrik hemma i huset där han och Hanna bodde tillsammans. Och det blev ett samtal om sorg och hur vi pratar om döden och om vad som får honom att orka gå vidare. Tack. Ja, men ljusa dagar, vad betyder det för måendet? Jag tror att det betyder mycket. Mm. Vi hade några dagar här i framförallt i december och i delar av februari som vi liksom kunde förknippa, eller jag och Tindra, min dotter, kunde förknippa med allt jobbigt som hade varit just i den perioden, tror jag. Det är jättekonstigt, men det blir så att man känner av det någonstans i atmosfären nästan. Och då var det slitsamt. Och sen när det sakta men säkert blev det ljusare, så tycker jag att det känns bättre. Mm. Och när det är så där slitsamt, alltså hur känns det då? Det är ångestladdat och det är väldigt, väldigt, väldigt jobbigt. Mm. För att det handlar inte bara om mig själv, utan det handlar om Tindra mycket. Och jag är ju väldigt mån om att hon ska försöka må så bra som möjligt, och det är svårt att påverka. Det är inte så himla lätt att påverka när man själv har dåliga dagar heller, men det blir liksom dubbelt för mig när hon mår dåligt. Mm. Och så. Och sen är det också så att när jag själv har jag lärt mig ha liksom en down-period, vilket är ganska kort period, men det kan vara någon timme här eller någon kväll här och där, så har jag märkt att hon påverkas av det. Så då måste jag försöka lägga band på mig själv lite grann. Det är en kombination som inte är så himla lätt alla gånger. Men jag lär ju mig hela tiden. Det är ju någonting i det här under det här året som jag har gjort, att jag har lärt mig att försöka hantera situationer. Mm. Men blir det då så att du känner att du vill trycka undan det du egentligen känner för hennes skull? Nej. För jag tänker, det finns ju något fint i att liksom, ni har ju förstås gråtit jättemycket tillsammans och liksom sörjt ihop. Men... Ja. Jag trycker ju inte undan, det gör jag inte. Men jag är ju väldigt mån om att inte försöka förstå upp saker och ting och tänka positivt och göra saker i tillvaron som vi tycker är roliga eller hon tycker är roligt och sådär. Det är väl det framför allt. Och det är väl också ett väldigt starkt skäl till att jag under hela den här perioden har valt att inte dra ner rullgardinen och sitta och stirra rakt in i en vägg. Det finns flera skäl till det. Men ett starkt skäl är Tindra. Ett annat är ju mig själv och ett tredje är ju Hanna. För hon hade hatat det. Hon hade ju undrat vad fan jag pysslade med. Liksom. Så har jag tänkt väldigt mycket. Och det har nog hjälpt mig. Det bestämmer vi innan de ska göra det. Då ska vi också bestämma vad som ska stå på gravstenen. Jag tänkte i guldfärg. Vad säger de om det? Och så kan man också skriva... Vår älskade. Ja. Som sagt, det här händer. Det kan hända vem som helst. Och... att man försöker leva på så mycket som vanligt som det går. Den stora problematiken med känsloladdade ord som cancer och döden, det är ju att vi slår ifrån oss och tycker det är otäckt. Nej, men dit vill jag inte gå, jag vill inte prata om det. Det är för jobbigt liksom. Det är jobbigt. Och det tycker jag att vi måste förändra på så fort som möjligt. Och så har du alltid tyckt det, eller tycker du det nu? Nej, jag har inte ens, tack och lov, behövt fundera på det tidigare. Utan det är ju någonting som jag har slagits av nu. Men jag hade kompisar och goda vänner som ringde till mig ganska kort efter att han hade gått bort. Som sa att jag ringer först nu, för jag har inte vågat innan. Och då tänkte jag, hur skulle jag själv reagera? Jag hade nog
reagerat exakt likadant. Jag kanske gjort likadant. För att det är otäckt lite grann att prata om det. Och då har jag sagt till dem, eller sa jag till dem då och säger till andra nu att vi behöver inte prata om Hanna och om döden så länge. Vi kan göra det i 30 sekunder för att det är svårt att liksom komma ifrån. Men sen kan vi prata om fotboll och vädret eller vad det nu må vara. Det viktigaste är att vi pratar. Mm, att det inte blir tyst. Att det inte blir tyst, att vi liksom är en del av det. Och då per automatik så blir det ju att man kanske ändå pratar 10 minuter om det jobbiga. Mm. För att jag och den jag pratar med känner att men, det var ju inte så farligt det här. Det var fint att få ta del av kanske och få veta. Mm. Och visst var det guld vi pratade om i texten? Mm. Många frågar ju, hur mår du? Jag tror du ställde den frågan ganska tidigt här också. Ja, det är svårt att veta vad man ska svara på det. För ibland svarar man det man förväntar att den som ställer frågan vill ha fått svar. Och då får man försöka tänka efter för att, ja, jo, jag mår väl okej. Okay. Alltså, ibland har jag sjukt dåligt, men i väldigt korta perioder. Så jag har blivit jättebra på att jobba bort liksom, de dåliga perioderna. Mm. Det är ju ups and downs. Och nu när vi sitter här eller när jag gör annat och syns och pratar med människor så kan man lätt få en uppfattning om att livet är en dans på rosor. Och det kan jag säga att det här är inte. Mm. Vi har det fruktansvärt jobbigt här i perioder. Men när vi inte har det så har jag inga som helst problem längre att visa att vi inte har det. I början fick jag dåligt samvete. Det här med att du har blivit ensamstående förälder, att du ska vara både mamma och pappa. Mm. Vad har varit liksom svårast i det? Mm, ja, det har ju varit och är ett tungt och stort svart hål för oss bägge. Både för mig och Tindra såklart. Han och Tindra var ofantligt tajta. Mm. Alltså de satt ihop nästan. Och jag kan inte ens föreställa mig vad Tindra känner egentligen när hennes mamma inte finns med oss längre. Det måste ha varit och är fortfarande säkert en stark och stor chock och ett enormt trauma för henne. Jag vet ju själv hur jag känner och hon är 8 år liksom. Mm. De var 7 år när han gick bort. Det måste vara otroligt hemskt. Jag försöker göra så mycket jag kan liksom för att vi ska liksom må så bra som möjligt och att Tina ska ha det så bra som möjligt. Men jag kommer aldrig kunna ersätta Hanna. Det kommer ingen göra. För Tina är det en livslång sorg såklart att hennes mamma gick bort så tidigt. Framförallt när de var så otroligt sammansvetsade som de var. Att du är närvarande pappa, det är... Frågor om Tina är jobbiga. Ja. Mm. Nej, men vi går vidare. Mm. Du har ju valt att bli ambassadör för Bröstcancerförbundet. Mm. Vad har det betytt för dig att vara det? Det har varit roligt och spännande och inte minst givande. Mm. Jag hade en idé om att vi skulle se till så att den värld jag känner till bäst, nämligen idrottens värld, att den skulle vara med och hjälpa till. För att det är ju trots allt 20 stycken kvinnor varje dag som diagnostiseras med bröstcancer. Det är i stort sett en kvinna varje timme som blir sjuk. Det är obegripligt. Så då vill jag involvera den och hjälpa till. Det har vi gjort med något som heter Rosa matchen, där man spelar en match med rosa tröjor och mitt och Hannas namn på ryggen. Och så säljer man matchtröjor och samlar in pengar på olika sätt. Mm. Det har vi gjort här nu under en period och det har gett mig mycket också förstås för att liksom få ihop de två världarna, idrotten och Bröstcancerförbundet. Vad har du för råd till andra som är i den situationen som du är och förlorat någon som de älskar? Mitt bästa råd jag kan ge, det är att leva för att du lever. Så mycket man nu kan i
den värld som man lever i just nu. Och i den världen lever du. Mm. Hanna är död. Hanna finns inte längre. Det är sjukt orättvist. Det är förjävligt och det är jobbigt. Men du lever. Och då måste du göra det. Och livet efter dig sänds här i TV4 ikväll klockan 20.00.